Dag 24. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Repetition. Du, jag, vad, göra och skolan. Tycka om att. Titta på film. Studera. Men. Efter. Ett jobb. 2 jobb. Ett jobb. 2 jobb. Laga mat. Tvätta kläder. Vad gör du efter jobbet? Jag lagar mat. Vad gör du efter jobbet? Jag lagar mat. Vad gör du efter skolan? Jag studerar. Vad gör du efter skolan? Jag studerar. Vad tycker du om att göra efter jobbet? Vad tycker du om att göra efter jobbet? Jag tycker om att laga mat och att titta på film. Jag tycker om att laga mat och att titta på film. Men jag tycker inte om att tvätta kläder. Jag tycker om att titta på film, att studera och att laga mat. Jag tycker om att titta på film, att studera och att laga mat. Jag tycker inte om att tvätta kläder och att läsa. Jag tycker inte om att tvätta kläder och att läsa. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.